Det är Sebastian Wenström som får möjligheten här mot Kristoffer Nilstorp. Försöker vänta ut Nilstorp, men Malmö-målvakten täpper till vid sin vänstra stolpe. Lång dragning från Wenström, men ett långt ben också från Nilstorp. Och ganska mycket HV71 inledningsvis. Bästa Malmö hade, det hade Fredrik Storm här. Nära att hinna före Felix Sandström. Och sen kom det några bra möjligheter på slutet också när Sandström var under press. Henrik Hetta får pucken här och placerar den i stolpen. HV71 hade sina försök, framförallt den här kedjan med Tedenby, Joakim Andersson och Sebastian Wenström. Var det nära för Joakim Andersson. Sen kommer målet då när Marcus Ljung är olycklig, lägger in den framför egen kasse och påpassligt av Emil Sylvegård som kommer direkt från båset, uppfattar den där lösa pucken och hugger direkt. Får ju bra hjälp också av Rosdahl med att skymma. HV som hade en del möjligheter. Här skottet ganska farligt från Didrik Strömberg. Nilstorp. Ja, han har spelat förtroendeingivande den här kvällen. Då hade Kristoffer Forsberg den här möjligheten för Malmö. Felix Sandström, HV-målvakten, har också varit bra. Så en bra möjlighet också för Axel Wemmenborn, men då är det en stor räddning av Felix Sandström. Passningen från Niklas Hart och Axel Wemmenborn med dragningen. Ja, vad säger du? Det var en het kamp här i slutskedet. Ja, men för vår del är det är hårt jobb, det är laganda, det är stort hjärta, spelar mycket för varandra, det är uppoffrande. Många plus i kanten. Om jag ska titta till det övriga så önskar jag väl kanske att vi kunde spela lite mer med puck, även fast det är jämnt och vi leder och vi vårdar den lite bättre. Men i dagsläget kan jag köpa att det ser ut så här också. Okej, tre sköna poäng. Vi säger grattis, Peter. Tack för det. Tack.